Hej på er igen! Idag, nu är det eftermiddag och redan igår kände jag att jag skulle göra en sån här kanalisering igen. Men jag kände mig trött, jag hade ingen lust. Det har tryckt på hela dagen och jag kände nej, jag orkar inte för jag är trött. Det var en jobbig dag igår. Men nu kan jag inte värja mig längre utan det är bara att följa instruktionerna som kommer. Och den här gången känns det som att det är en snubbe från mitt team, Morpheus. Han var med och skrev min bok, Markus och de förtappade själarna. Den boken, hela den boken är kanaliserad och den är på över 400 sidor. Och hela boken är, vad ska man säga, en metafor för livet. Av det som sker och för varje nytt skeende som sker i världen så kan jag se händelser i boken som utspelar sig där som en metafor. Så det kan vara väl värt att läsa den. Den finns att köpa på bokhandlarna på nätet. Markus och de förtappade själarna. Men Morpheus hade en del i boken. Han hade en roll i boken där han kom med budskap till Markus som boken handlar om. Och de här budskapen var lite kryptiska. Så jag vet inte vad han har att säga idag. Om det kommer kryptiskt eller om han tänker vara ganska rätt fram. Vi får se. Jag ska tona in oss så försöka ta emot så mycket som jag kan. Så korrekt jag kan. Och den här Morpheus, han har humor, så han börjar med att skratta och tycker att livet är ganska komiskt, säger han. Det beror på hur vi väljer att se det. Vi kan sätta på oss kostymen av allvar och låta allvaret, rädslan styra, att leva i mallen av det som är korrekt och riktigt. Eller vi kan välja att se varje situation som vi hamnar i, som sker i vårt privata liv eller i det globala, som någonting positivt. Vissa saker som sker går inte att låta bli att skratta åt om man förstår vad som ligger bakom. Den glädjen, och då vill jag sätta glädje inom situationstecken för det känns inte som den här spontana glädjen som kommer när man har riktigt kul, men den här känslan av hur de som styr på jorden gör bort sig mer och mer och det blir mer och mer uppenbart vad de håller på med är lite skrattretande. Det sätter fart på fnittret inom en. För er alla som förstår agendan förstår också hur lätt det kan vara att fnittra åt vissa saker som sker. Även om det visar sig som väldigt mörka, djupa saker, där de som fortfarande sover tar det på allra största allvar. Så vi lever i en värld där det är olika klyftor. Och jag tror också att alla individer lever, eller att alla personer kan dela upp sitt liv i olika klyftor, precis som en mandarin.
att i en klyfta så är man fullt vaken. I den andra klyftan så tvivlar man och tvekar. Och i den tredje klyftan så kommer känslan av orättvisor. De kanske har rätt. Det finns många olika klyftor inom oss. Så om ni ser livet som en mandarinklyfta och hur många klyftor ni har, så titta på den som lyser klarast, den som ser färskast ut, den som ser saftigast ut. Smaka på den ordentligt. Inte bara stoppa in den i munnen och svälj, utan smaka på den. Känn sötman, känn texturen. Känn in vad den ger för vibration i din kropp. Du kan naturligtvis göra det här med alla mandarinklyftor. Bara för att få känna skillnaden. För även om ni är många som är så säkra på var ni står i allt det som sker, så är det väldigt många också som vacklar. Som inte har funnit den där riktigt, riktigt starka inre styrkan. Att veta, den här är jag. Jag är den här själen. Jag har de här gåvorna. Jag är. Det är få som har kommit till den insikten. Men ändå är det väldigt många som har kommit till den insikten. Och det blir fler och fler. Men för många så finns ändå fler mandarinklyftor än den där saftiga söta som man trånar efter, som man längtar efter. Men man kanske inte riktigt når den. Här handlar det om beslut. Varför vacklar du? Vad är det du ifrågasätter? Vad är det ditt ego försöker dölja för dig? Det är bekvämt att leva ett liv som man är van med. Där allt går som på räls, kan man säga. Men när det kommer in någonting som gör att man måste stanna upp och fundera, så kan det bli obekvämt. Dels för att man har inte tid, man vill inte. Man kanske känner rädsla inför det man möter där inne. Men det är det sättet som du når fram till den här fantastiskt saftiga, söta mandarinklyftan. Många av er är jätterädda för att om ni går inåt så ska ni hitta det mörkaste av det mörkaste. Och det är en av anledningarna till att ni inte tittar in ordentligt. Men även i det mörkaste, mörkaste som finns där inom er, så finns det ljus. Mandarinklyftor har kärnor. Och i det mörkaste av mörkaste finns en mandarinklyfta som du kan vårda,
plantera, vattna och se hur den växer och hur den ger dig kraft och hur den ger dig styrka. Och till slut växer den upp så du kan skörda mandariner ifrån den här plantan. Allt det som ni har gått igenom, det kan ni inte förändra. Det har skett. Det ni kan förändra är känslorna ni har kring händelsen, kring situationen, kring tankesättet. All utveckling ligger en tanke bort. Eller en tanke nära, beroende på hur man ser det och vilken mandarinklyfta som man fokuserar på. Det mörkaste av det mörka som du har inom dig är inte kolsvart. Möjligen grått, marmorerat med lite vitt, med lite olika gråa nyanser och kanske något stänk av svart. Men det är väldigt lite. Men ditt ego, ditt vakna jag uppe i huvudet säger dig att det är det svartaste av det svarta. Och då kopplas rädslan in. För det är någonting du inte vill möta. Men vore det inte fantastiskt att hitta den där mandarinkärnan i den här sörjan och låta den växa och gro och trycka undan den här sörjan som du inte vågar titta på. Så om vi delar in det mörkaste av det mörka i mandarinklyftor, så är de i olika nyanser ifrån svart, grått mot det vita. Och som jag sa är de marmorerade. Fokusera på den vita färgen i varje mandarinklyfta och låt det vita växa och pressa undan de andra nyanserna. Det är hög tid att titta inåt i det mörkaste av det mörka. För att finna det ljusaste av det ljusa. För även om ni tror att inom er finns mest mörkt, så är det helt fel. Inom er finns mest vitt. Det ljusa, det vackra. Det som gnistrar och sprakar av gyllene ljus. Men ni har blivit lärda att det är det mörka vi ska fokusera på. Det är ljuset som är nycklarna här. Att låta de ljusa tankarna få växa. Där man får ifrågasätta om det mörka verkligen är sant. Hur mycket av det mörka inom dig är lögn?
något som du har blivit lärd att känna, att tycka, att tänka. Sen finns det mörker som är verklighet. Men då behöver du ställa dig frågan, är jag samma person idag som jag var då när det hände? Det har satt sig som ett koppel runt dig och håller dig fast i det förgångna. Det är nödvändigt att titta på det igen med de ögon och det ljus och den kärlek som du har idag. För att se att även det är faktiskt en del av en lögn. För när det här mörkaste, hemskaste hände dig så kapslade du in mörkret och lät det stanna kvar. Och med dina tankar så närde du det här mörkret så det växte och växte och växte. Så började du plocka av mörkret som du tillät växa. Du tillät det inte på ett medvetet plan. Du tillät det på grund av rädsla. Så var snäll mot dig själv. Var inte för hård och döm dig. Det är en mänsklig reaktion som är väldigt naturlig i den värld ni har levt i. Men när du börjar nysta upp och ställa frågor och blir nyfiken på om det mörkaste av mörkaste verkligen är så hemskt eller om det finns lager att plocka bort, då har du kommit långt i din utveckling när du är redo att leta efter den där mandarinklyftan som finns även i det mörkret. Som jag sa, du kan inte förändra händelsen, men du kan förändra känslan som du har till händelsen. Du får fråga dig själv, har jag samma känsla gentemot det som hände då? Som jag hade då när det hände. Har den förändrats? Hur har den förändrats? Och vad kan jag göra för att förändra känslan till någonting positivt? Till en drivkraft som låter mig komma närmare mitt sanna jag. Ljuset kommer alltid att segra. Kanske inte på det sätt som vi förväntat oss. Kanske inte vid den tidpunkt som vi förväntar oss. Men det kommer att vinna. Så om du tar det jag har sagt nu om dig i din personliga sfär och lägger det på det globala som sker, så är det samma sak. Vad har du blivit lärd att tycka och tänka om det som sker globalt? Är dina känslor detsamma som det var från början? Eller är de annorlunda? Och på vilket sätt är de annorlunda?
Och hur kan du hitta ljuset och mandarinkärnan i det och låta det växa och frodas så du kan skörda ännu fler fantastiska, saftiga, söta mandariner. Februari månad går vi in i vattumannens tecken. I det spirituella tecknet. Vi är nu i vattumannens tidsålder. Så var uppmärksam på det som sker i februari, både internt och externt. Det kan tyckas som att det är två olika separata händelser, men de är sammanlänkade. Det som sker i ditt yttre speglar sig. Det som sker i ditt inre speglar sig i det yttre. Och om du tillåter så kommer det som speglar sig i det yttre påverka ditt inre. Håll då fokus på den där ljusa, saftiga, söta, goda mandarinen. På den klyftan som lyser mest. Fokusera på den och känn in vad den ger dig. Och låt de andra klyftorna falla bort. Ner på golvet som du sen sopar upp och slänger i soporna. För de känns inte fräscha att äta. Och som jag sa i boken som Kicke skrev vid ett tillfälle när jag träffade Marcus, så säger jag det till er också. Låt ditt hjärta få tala innan du tar ett beslut om det du har framför dig. Låt alltid hjärtat få höras, få göra sin röst hörd, så du inte bara tar beslut med intellektet, med de lägre känslorna, utan låt hjärtat ha första tjing på det du väljer. Hjärtat är din ledstjärna till ett bättre liv, till bättre beslut, till vägen fram till den där fantastiska mandarinklyftan. Och med de orden så lämnar jag er och jag tackar för att jag fick komma till tals. Gå i frid mina vänner och låt hjärtat vara med. Tack för mig. Tack, tack. Ja, han pratar i gåtor, i metaforer. Jag kände att den här
Jag vet inte om ni känner det, den här mandarinklyftan. Här på slutet så kände jag att det var... I början ska jag säga, kände jag som att min själ, mitt ljus. Men på slutet kändes det som solen. Jag vill inte sitta och spekulera någonting. Men jag fick direkt känslan att det kan vara då den här stora solarflashen kommer. Jag låter det totalt vara osagt. Det är bara en spekulation. Det är en ren gissning. Jag har inte ens en känsla om det. Men det kom upp inom mig. Så det ska bli spännande att se vad som sker i februari. Det känns som att den månaden kommer bli lite speciell. Och det kan vara globalt, men det kan också vara personligen för oss allihopa. Och är det så kan det bli många olika event eftersom vi är så många olika människor. Men till slut så kommer det ju ändå att sammanföra oss så vi blir en enhet. Jag tackar dig för att du lyssnade och jag tackar Morpheus för att du kom. Och ha det så bra till nästa gång. Hej då!